Vi ska spela lite Rummel och Rabarber. Har vi någon spelsugen mattflygare med oss? Ja. Hallå, hej. Hej. Vad heter du? Pernilla. Hallå Pernilla, hur står det till? Bra. Vad trevligt, såg du ministrålarna? Mm. Visst var de duktiga? Mm. Kan du sjunga så där bra? Det tror jag att du kan. Du vill spela lite Rummel och Rabalder, va? Mm. Vad trevligt. Vi kör igång på en gång. Jag håller i hatten, håller tummarna och så kör vi. Mm. Okej. Okay. Rummel och Rabalder. Vi kanske skulle ta och tvätta den här mattan någon gång, Rummel. Det räcker väl med mattpiska. Då ska vi se. Då är det skogsbana på gång. Jajamän. Då är det neråt här först, Pernilla. Wow. Där trycker neråt. Hoppsi daisy. Nu känner man sig som en mör och välhängd råtta. Välhängd? Nu yrar du igen, Rommel. Mattpiskan! Mattpiskan, vi provar igen, Pernilla. Då trycker du neråt där. Krasch eller krasch eller boom. Mina öron! Roa dig då bara. Va? Mattpiska! Vi provar igen, Pernilla. Ännu tidigare, där. Ja, det är lysande, Pernilla. Så det är vänster. Prova lite tidigare och nu ska du ligga tidigt. Där! Ja, det är jättebra, Pernilla. Ja! 300 poäng. Och så är det höger. Där! Ja, bra, Pernilla. Nu vet du hur man gör. Och så är det under. Där! Försiktigt, Amanda! Hoppsan, Kerstin. Ja, det där blev ju inget vidare fett med bågar. Och det är naturligtvis mest ditt fel. Mitt? Det är du som skrämmer bort dem. Wow, Pernilla. Det var inte så himla dåligt. 350 poäng. Det är ganska bra. Mm. Men det är ganska svårt, eller hur? Ja. Hörru, snart är julafton här. Mm. Det är ganska kul, eller hur? Ja. Har du skrivit någon önskelista? Nej. Inte än. Om du får precis vad du vill i hela världen, vad står då högst på önskelistan? Kanske någon docka eller någonting? Någonting kul. Jag gör så här, Pernilla. Jag skickar ett jättepaket till dig med lite ficklampor, lite stjärtlappar och 2 stycken biobiljetter till den nya filmen Järnjätten. Så kan du ta med en kompis och gå. Och så är lite reflexor och annat kul. Kan det vara någonting? Ja. Vad bra, Pernilla. Ha en jättebra dag. Mm. Hej då. Hej då.